Musikvideo inspirieren. For talking in my sleep. Maybe I should speak up, 'cause I can't get you out of my head. You're all I wanna wake up to. You're in menu. Yeah. I don't want. You have lots of options over here. Unstegning. Det var det jävligaste. Alla redo? Kameran är. Okej, tack. Berätta om din dag då. Jag får se när du vänder dig liksom. Men det är också typ så, ja, jag ska lägga mig. Paul, hur så gör man? Jag gör det. Nej, jag gör det. Stryk på tummen också, eller? Okej. Av den lampan. Absolut. För att här är jag mörk. Här är mörk. Men det är ju också. Nej, det blir skitspänt. Fan vad snyggt, vad stilrent. Ja, det är jäkligt. Att vi kör för det mesta, att jag är chill. Och så tar vi också några tagningar när jag kör med henne. Så vi har dem. Put the name on it. Jag tror att vi får arbeta med att vi är ja, absolut. Jag tror inte det finns något att festa. Chilla. Chilla med mitt namn. Med mitt egna namn. My name. Jag har ju nästan sett upp liksom en... Gud vad koslig. Så typ precis av det. Ja. Det var bara... Mål. Okej. Och tasty body där. Men ja.